Väldigt välkomna. Jag ska snabbt presentera mig. Hans Gartzell heter jag. Jobbar här på Sigma IT. Och är Tomorrow Pilot, som det kallas här. Man kan jämföra det med SME, Subject Matter Expert, inom GDPR-området. Så jag har jobbat mycket internt och jag har jobbat externt med kunder med GDPR-frågor över tid. Och det är jättekul. Och en del frågar, hur är det möjligt? Hur kan du tycka det är roligt? Men så är det i alla fall. Jag tycker verkligen det, på riktigt tycker jag det är roligt. Men allting startar inte med GDPR. Även om många trodde det, så är det så att det fanns en verklighet innan GDPR också. Det fanns personuppgiftslagen och det fanns informationssäkerhet och det fanns IT-säkerhet och så vidare. Så för er så skulle jag vilja visa på en film som är väldigt kort. Om ni inte redan har sett den, några har nog sett den redan. Och har man inte sett den så är den väldigt värd att se eller sprida vidare. Och den kommer från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Och den låter ungefär... Nu ska vi se om det funkar bara. Låter så här. Varför behöver vi skydda information? Alla organisationer är beroende av information för att kunna utföra sina uppdrag. Informationen finns överallt. Papper, datorer, servrar, USB-minnen. Molntjänster i din mobiltelefon, i papperskorgen, på whiteboard och det du själv har i huvudet. Stora mängder information flödar och lagras utanför organisationen. Bristande informationssäkerhet kan ge allvarliga störningar i organisationen. Information kan förvanskas eller förstöras, vilket kan medföra mycket extra arbete för att få tillbaka den senare. Information kan vara svår att nå, eller den kan vara otillgänglig under lång tid, vilket kan medföra att delar eller hela verksamheten stannar upp. I värsta fall kan viktig och känslig information hamna i orätta händer, vilket kan bli väldigt kostsamt och förödande för organisationens förtroende. Vilken information behöver just din organisation för att den ska fungera? Vilken information behöver du göra tillgänglig för andra och hur? Att medvetandegöra vilka risker som finns i er informationshantering är centralt för att lyckas med säkerhetsarbetet. Det är lätt att fokusera på risker som har sitt ursprung utanför organisationen, såsom cyberattacker. Eller rena olyckor, som översvämningar eller avgrävda kablar. Men det är minst lika viktigt att belysa interna risker för att förebygga enkla och onödiga misstag. Så att informationen blir kvar i organisationen. Genom att hela tiden arbeta för att medvetandegöra riskerna ökar förmågan att hantera information säkert. Och risken för verksamhetsstörningar minskar. Det är i det vardagliga arbetet som en viktig del av informationssäkerhetsarbetet utförs. Det interna arbetet måste spänna över hela skalan. Från att undvika enkla misstag till en välbyggd IT-arkitektur. En av de största utmaningarna är att skydda informationen tillräckligt. Och utan att medarbetarna upplever att skyddet hindrar dem. Informationssäkerhet behövs för att skydda information. Så att endast behöriga personer får ta del av den. Att den är korrekt och går att lita på. Och att den finns när den behövs. Genom att arbeta tillsammans med att skydda information skapas förtroende för din organisation. Ja, så är det. Så jag kommer prata kort om GDPR. Det här är ju också handlar om GDPR. Men det är tyvärr där många har tappat greppet lite grann om vad borde vi ha gjort redan innan. Nåväl, väldigt kort. Jag kommer att prata 5 minuter ish.
om GDPR, vad som har hänt och så vidare. Sen så kommer jag lämna över till Linda som ska ge mer kul saker om vad det gäller Brexit. Oh my gosh! Should we do that in English? So, hope that is fine. So let's see if I can just stop this one somewhere. Okay, so do like this, and then I will just. Oops. Okay, so. Now we have this one. Yes, good. Tyvärr, jag kommer prata svenska. Jag ska försöka. Ja, det kommer bli svenska kanske. Jag skulle haft en pekare, men jag får köra, så jag får stå här och trycka. Om man nu då pratar om vad det är som har hänt egentligen, så är det ganska mycket som har hänt kring GDPR-frågorna. Det är bland annat väldigt många frågor som har kommit in till, om nu tittar alltså ur ett Europa-perspektiv, väldigt många frågor som har kommit till de olika tillsynsmyndigheterna. Den här siffran har stigit sedan den här rapporten togs ut. Så den är nog uppe på 200 000 nu skulle jag tro. Som gäller då alltså klagomål som har kommit in av olika karaktär. De flesta handlar ju just om det med medborgarnas rättigheter och så vidare. Så vad gäller för mig? Och varför görs det på ett visst sätt och så vidare. Så och det är ganska mycket, tycker jag i alla fall. Antal intrång, notifierande om intrång. Även den siffran har ju stigit då från 89 000. Den är nog uppe på 100-150 skulle jag tro nu. Men det är i alla fall hundratusentals notifieringar som kommer in hela tiden till de olika tillsynsmyndigheterna. Och sen är det ju så också, som precis som jag nämnde, då, att det är just det som är det fina i det här. Det är att de här tillsynsmyndigheterna har hjälps åt. Det är ju inte så att Datainspektionen här i Sverige bara sitter och gör sitt. Nej, nej. Utan man hjälps åt över gränserna, vilket är ganska naturligt, kan man ju tycka då. Men det är inte alltid att det händer. Men här så händer det. Och det är jättebra. För då får man ett samlat grepp på hur det ser ut. Så, och det är värt att notera, tycker jag. Man läser mycket om Datainspektionen. Man gör rätt mycket där. Man gör väldigt mycket på Datainspektionen. Men man gör väldigt mycket på andra Datainspektioner också. Eller tillsynsmyndigheter i EU. Och sen då så, ja, det delas ut sanktionsavgifter och alla har inte gått i hamn och det överklagas och så vidare. Och det är ju så här, det är ju så verkligheten ser ut när man pratar om sanktionsavgifter. Men vi kan ju se en trend där det exploderar, kort sagt. Och jag kommer komma tillbaka till det. Så. Och det kommer inte bli färre sådana sanktionsavgift. Trust me. Det här är ju ett litet utdrag på vad som har hänt. Vi har till exempel Marriott, hotellkedja i USA. Så det är inte bara EU vi pratar om. Det här är sedan 2014 som man insåg att hopps, här var det något som såg galet, för man köpte upp det hotellkedjan. Som hette något annat då, och fick med sig alla säkerhetsrisker. Grattis! Här får ni! Kul, va? Vilket innebar att ja, 1 miljard svenska kronor fick de bara som en litet paket på posten. Den som många av er kanske har hört talas om, British Airways, de mår inte jättebra när man pratar om sanktionsavgifter och hur man har hanterat personliga data, vilket också visar sig med 2,2 miljarder svenska kronor i böter. Och då förstår man liksom, åh herregud, det är inget konstigt, det är inget nytt. Alla har vetat om det. Jag vet att Vattenfall har gjort, jag gjorde en kalkyl innan GDPR trädde i kraft och bara insåg att hopps, här måste vi nog tänka till. Just det,
Så det är klart att det finns företag som har tänkt och det har säkert de också gjort, men så missar man någonting. Får jag bara fråga, vad var det med British Airways? Vad var det de hade missat sig? Detalj, det var just det, det var trafik som hade olovligen transporterats, alltså personuppgifter som hade transporterats på fel ställe, helt enkelt. Kort, som sagt, jag har 5 minuter sedan. men i alla fall, och det som kan vara intressant att veta också då, det är att det som har rapporterats nu då, som är mest antal sanktioner, det handlar om artikel 32. Alltså tekniken, vi har bristande teknik. Vi kan inte ta hand om våra data, personliga data, på rätt sätt. Vi måste bli bättre helt enkelt. Det är liksom kontentan av det. Och sen kan man hålla på i evigheter och prata om, ja, det händer liksom överallt, Facebook och det. Ja, det är jättemånga. Jag kan bara nämna att Computer Sweden, de lyckades. Det var ju de som satte igång hela den här saken, om ni känner till. 1177. De är frikända för journalisterna. Självklart blev de. Det vore ju katastrof om de inte blev det. Men vi vet fortfarande inte. För det pågår fortfarande alltså undersökningar omkring hur det här kommer att landa. Man håller på just nu med 3 regioner och granskar. Men det finns ju andra spelare i det här också naturligtvis som har varit involverade i den här soppan som jag kallar det. Och det är inte utan att jag också har blivit förbannad när jag ser det här. Jag är ju en av alla som eventuellt har haft mina uppgifter i Thailand till exempel. Eller vad det nu är. Skulle kunna vara så. Och det är klart man blir irriterad. Det är inte konstigt än så. Vi litar ju på att våra system funkar och att speciellt när vi pratar om känsliga personuppgifter. Men mina sjukvårds, alltså mina hälsotillstånd och så vidare. Det vill inte jag att någon annan ska veta. Jag behöver inte nämna alla vid namn och jag tror inte jag har tid att göra det heller. Ni är några insatta. Och är ni inte insatta, sätt er in, för det här kommer bli en uppföljare på. Det kan jag lova. Och vad är det då Datainspektionen fokuserar på? Ja, det är många saker nu och framöver. De gör ett fantastiskt jobb. Och så har ni inte gjort det, gå in på Datainspektionens hemsida, gå och lyssna på dem. De gör jättemånga bra saker. Hälso- och sjukvård, skola. De kommer gå in och granska jättemånga olika områden. Och det är framförallt ett som jag kanske vill belysa nu då. Det är ju det här. Arbetsgivarebehandling. Vi måste börja nu. Alltså vi går inte. Vi kan inte hålla på och latcha med den här typen av information. HR måste ha fullt stöd för hur ska vi hantera personuppgifter? Var, när och hur? Det måste finnas med i varje företags DNA. Så är det. Och det börjar där. Och sen då, förutom det som är pågående då, alltså ansiktsigenkänning och det är ju jättemånga saker. Kameraövervakning är en sak som är het nu, som man pratar om. Polisen och alla de här spelarna och det företag också som naturligtvis har det. Så kommer man också lägga kraft på andra saker. Och det är att det överhuvudtaget finns det någon ansvar. Alltså, har man förstått personuppgiftsansvaret kontra personuppgiftsbiträdesansvaret? Och hur funkar de ihop? Är båda personuppgiftsansvariga? Det kommer man gå in ganska hårt och titta på. Samtycke, som jag brukar alltid prata om i sista hand, kommer man också lägga fokus på. För det är mycket misstolkningar kring mitt samtycke. Och det används lite för ofta som en rättslig grund. Helt felaktigt. Och sen då gränsdragningar mellan betaltjänstlagen och kreditupplysningsverksamhet. Det är otydligheter som måste skärpas till. Så det är liksom fokusområdet som Datainspektionen har.
Nu och framtiden. Och jag hävdar att man måste fortsätta. Alltså antingen måste man börja eller så måste man eller fortsätta eller börja om man inte redan har gjort det. Att investera i informationssäkerhet. Det är där det börjar någonstans. Har vi inte bestämt oss för hur viktig information är? Nej, då är det så att börja med det andra också. Alltså det är bättre att göra det i rätt ordning så att säga. Och det kommer inte minska. Det här kommer bara eskalera. Så att jag tror att det är väldigt viktigt att vi tillsammans påverkar våra företag och våra ledningsgrupper och så vidare. Och oss själva framförallt. Att faktiskt förstå att vi behöver liksom ta hand om det här med vår information i allmänhet. Men i synnerhet när det gäller personuppgifter. Och hur gör man det då? Ja, alltså man behöver ju, som jag sa, organisatoriskt vara förberedd. Man måste ha bestämt sig helt enkelt i den här frågan. Och sen har vi stöd. Vi har kompetens, vi har teknik, vi har det mesta. Men i många fall, har jag själv sett, har vi inte bestämt oss. Det kostar pengar, vet du. Ja, det är klart att det gör. Det är klart att det kostar pengar, men frågan är om vi är värt de pengarna mot att få, som British Airways, 2,2 miljarder i böter. Ja, det är bara att sätta det i en vågskål. Och det för mig in på den här då, som jag också har hört. Ja, men det är ju billigare att ta risken för böter. Ja, det kanske det är. Det kanske är det, visst. Men jag tror inte att det är ett bra sätt, ett sunt sätt att tänka. Jag tror snarare på att man ska se affärsnytta. Om jag har ett företag här och båda är exakt identiska, det enda som skiljer dem, som jag ska välja mellan, det är att man har faktiskt gjort grundligt, gått igenom. Man är ISO-certifierad, man har tagit hand om GDPR-frågorna. Vilket väljer jag? Ja. Det är inte konstigare än så. Och när ska vi börja då? Ja. Idag, helst igår, helst förra året. Sätt igång, om jag inte redan gjort det. Mina vänner, det var den kortaste presentationen jag någonsin har hört om GDPR och ni har varit med om den. Nu skulle jag vilja presentera Linda som kom från Secify. Och så ska vi göra lite teknisk rotering här bara, så nu kan ni prata lite grann emellan. Okay. Good morning, my name is Lindolad, I'm from Secify, and as you can tell, I am not Swedish, I am British. So when I was asked to what I would like to talk about with regard to GDPR, my obvious obsession is with Brexit, being British. So the aim of this is to essentially provide a very brief overview of what Brexit is going to mean in terms of GDPR to Swedish organisations, and to provide guidance or point you to the guidance that is being issued to British companies with regard to data protection. Because if you are dealing with them, these are the things that you are going to get from them. I am not here to explain Brexit. We do not have the time or to be politically biased, whatever my opinions. However, I should forewarn you, I have the very British sarcastic sense of humour which comes out with Brexit. It just it's inevitable. And we don't talk about Boris Johnson. Did you vote? I will be voting on the 12th. Okay. So, there are four main options for Brexit. So when we look at the risk that Brexit poses, it's not entirely unpredictable. There are limited options. The current scenario is that we continue to extend, which is likely to happen if Labour win the election on the 12th. Their policy is to renegotiate another leave deal, which the EU yesterday have said that they will engage, which will mean an extension in January, and they will put it to a second referendum, which will mean a second extension, because that will need 6 months. So if
Labour win, we are likely to see further extensions because, yeah, we all love Brexit so much we just never want it to end. or apparently the UK government does. Sorry. On the top. On the top. Okay. There we go. It's muted. I think it's muted. Okay. What? It shouldn't be. No. Thank you. Okay. The next option, if I can get my this to work, is we could remain. We do actually have, under EU law, and this was confirmed by the European Court of Justice, that we could just turn around and say, we're not leaving, after all of this. Yeah, it's unlikely to happen with the current government, but certainly with a Remain Alliance coalition government after the 12th or a second referendum, it may be possible that after all of this, we just go, we're not leaving. Yeah. It's not like we haven't burnt that many bridges, but so. The other option is that we actually go for the agreement or the withdrawal agreement. The whole point of the withdrawal agreement is that it gives us 2 years to negotiate the actual final leaving terms. And the aim is that we remain technically a member state, even though we're out of the EU for these 2 years, so the data flows remain as normal, so there is no change. However, what happens after the withdrawal agreement is what matters. And the final option is we can still leave with no deal. There is a law that went through the UK Parliament to prevent that. However, a Tory election win in December makes a no deal much more likely. So it is still possible. Potentially that is the worst case scenario, because then we leave and we become a third country immediately, and then we're into the rounds of we're no longer covered by GDPR. So the impacts here is that we will become a third country on exit whenever. That is, if that is. So the GDPR Chapter 5 on international transfers will now kick in the moment we do this. Yeah. If we leave with a withdrawal agreement, then obviously it's at the end of that period. Now the problem here is that we're talking about adequacy agreements, that 2 years is the time that we would be looking to negotiate an adequacy agreement. Currently, the fastest negotiation is with Argentina, and it took 18 months. So we have a very tight time frame. And given how successful the British negotiations have been so far, there is probably going to be a period where we end the withdrawal agreement and get the adequacy agreement, which we're not covered. So then you're looking at standard contract clauses and binding corporate rules. The EU cannot reciprocate the UK's position after the withdrawal agreement ends if we leave with this. The UK position is we've given the EU an adequacy agreement, essentially. We say that GDPR and anyone processing in the EU is adequate for our purposes. The EU cannot reciprocate because it's simply not in the law. So, an adequacy agreement is not actually guaranteed. An adequacy agreement is normally given where a country can meet the requirements of the EU that we meet the data protection standards. One would think that the UK being a member state and under GDPR, it would be a given, but it is not. The UK has two pieces of legislation that has been currently ruled to be in conflict with EU law with regards to human rights and personal data. The Data Protection Act 2018 is the UK's implementation of GDPR in the UK, and there is a part of that that covers processing of data with regard to immigration, which is in conflict with the EU law, as is the Investigatory Powers Act, or IPA, which has an excessive length of time that intelligence agencies can keep data, which again
is in conflict with EU law. So it is not a given that we will get an adequacy agreement, and you need to be considering that if you are sending data to the UK, because it's not going to be a given that we get it. If we leave with no deal, or there's no adequacy agreement after the withdrawal agreement period ends until we get one, if we get one, then obviously there is no Article 45 provision for the personal data transfer under GDPR. So you are going to have to look at Articles 46 and 47 of transfer subject to appropriate safeguards in your standard contract clauses and your binding corporate rules, and in unique, specific, exceptional circumstances, Article 49, with a derogation for specific situations. So you need to be preparing for this, certainly for a no deal or no adequacy agreement. A lot of companies now have automatically started bringing in standard contract clauses, even though it's not necessarily now, but in anticipation. So these are things that you can start to do. Now, obviously, the standard contract clauses are agreed by the EU. However, the UK supervisory authority has its own standard contract clauses, which are slightly different to the EU ones, because, of course, we have to be different. So, just to be aware, if we're talking about personal data flows, if you are getting data from the UK but not transferring personal data to the UK, you're pretty much okay. The UK has provided a position whereby we say it's okay. However, the other way around, if we have an adequacy agreement, great, everything remains the same, but it's not a given that we will get one. So you need to be preparing for the standard contract clauses and the binding corporate rules, and potentially the Article 49 derogations. If you want to know what is coming from the UK, so if you are transferring data to the UK and you have a controller or a processor in the UK that is processing personal data, they will be consulting the ICO guidance. The Information Commissioner's Office is the UK supervisory authority. If you want to know what is going to come to you on the standard contract clauses, these links are here, so you can find the controller-to-controller template and controller-to-processor template, and they also provide a tool. This creates these contracts. So if I was your processor in the UK, I can go to the site and I can put everything in, and here's my Word document that I download and send to you. So you can actually start to see what it is that you will receive in terms of, you know, the contract that your controller or processor in the UK needs to sign with you. And then you need to look at how that differs to your standard contract clauses from the EU. And obviously, when we're talking about standard contract clauses, we have to bear in mind the current position with the EU court. Facebook versus Schrems 2 is talking about Facebook using standard contract clauses to send personal data to the US, and this was brought into question in this court case. We are expecting the Advocate General's opinion on the 12th of December, with the ruling by the court in the first quarter of 2020. So I can stand here and say, engage with standard contract clauses, and then by January we may have a complete overhaul of standard contract clauses because of this court case. But you need to be thinking standard contract clauses, binding corporate rules, for any data going to the UK in anticipation of the worst case scenario of no deal or no withdrawal agreement, no adequacy agreement, or it takes longer to agree the adequacy agreement. So, a very brief summary of
the things that you need to be thinking about, and it's mainly standard contract clauses. You need to be starting to get into these and look at these. Just to give you a very quick view. Let me come out of here so that you can see. Yeah, so because I can't save and close. They're very good with their cookie notice on the Information Commissioner's Office. But this is mainly the page that you can find out much more about the UK position on data flow between the EU and the UK post-Brexit. And it basically gives you these tools. So if I'm a UK company and I'm processing data on your behalf, I can very easily come in here and I can start to use these templates and I can start to answer the questions, and then it creates my contract and then I just download it as a Word document and send it to you. So if you want to prepare for what is going to be coming from the UK, this is a very useful tool to look at. So, and it just is simply going through answering questions. So I can tick a box here, go through, and just very quickly specify the data. And it literally is a box that people can just fill in. So if I just put health. And it creates these contracts. So it's very, very simple. So it's not going to do it for me, but but if you go to the page, you can find that. So a very, very brief get ready for standard contract clauses. Thank you.